Tjenis alla, det här är Marias bortglömda ruta. Ni som har frågor och inte fått ett kort eller svar på det ni har frågat, det är mitt fel. Nu ska jag bara rätta hur det är. Vet du vad som hände? Köpte en sprillans ny tröja, den här var vit, och slänger den i vita tvätten och allt blir grått. Då kan du tänka att det tar en hel dag för mig att återfärga allt vitt, varav två t-shirtar smulade sönder i tvätten för att det tog så mycket bleach. Nog om det. Nikolas hårklippning, glöm det kortet för att det hår har redan växt ut. Jag får ta ett nytt till nästa gång. Ta kort på båtparaden. Allt man ser är bara små prickar. Jättesvårt att ta kort på kvällen. Lika som med Camels Firework. Men jag vet att ni glömmer ingenting, för ni är så smarta och jag luras inte. Så några kortprickar vill ni absolut inte ha. Men det roligaste av allt, 6+. Jag är så jäkla glad. Jag fick den här igår. Så jag hade 7000 kort som jag inte har laddat upp på den här, för att det tog 20 megabyte bla bla bla. Så allt nu är nu på min data. Och jag skulle ta kort på bergen när vi åkte hem från Mammoth, vilket jag gjorde. Och de är nu nedladdade på min dator. Okej, nu till armbanden som jag har lovat. Kom hit. Ni ser ju här att just den här lilla avdelningen har inte jag hunnit att organisera lite sådär glammigt. Så allt ligger liksom, här är alla mina roliga wraps, har jag gjort jättefint. Till exempel här har jag lite mina David Yurman, jättefina grejer. Här har jag mina ringar, och det här är ju inte alls kul att visa mina klockor. Så jag har så mycket och massor med armband som jag har fått. Säkert de mesta av er, vilket jag älskar. Speciellt av dig, Helene. Jag älskar alla mina tjejhalsarmband. Så bli inte arg. Jag glömmer inte er. För jag vet att, men jag ska, det ska nog bli mitt nyårslöfte. Lova er nog. Vänta inte ens en dag. Utan slå saken i taget. Och gör det samma dag. Tjenixen!